Jag ska skriva ett uttryck för u-vektorn med hjälp av v-vektorn. Och Om jag tittar här på v-vektorn och jag tittar här på jag u-vektorn och så sen så parallellflyttar jag den här u-vektorn så att startpunkten för u-vektorn kommer vid startpunkten för v-vektorn. Så kommer ju min u-vektor att se ut så här. Så det här är ju min u vektorn och så Sen tar jag en till sån här u-vektor och så sen så placerar jag den i slutet på min första u-vektor som jag placerat ut. Och Då ser jag att jag kommer... Jag ritar den lite grann vid sidan av här. Så ser jag u-vektorn där. Så jag ser att två stycken u-vektorer, om jag lägger dem efter varandra, är likadan som den här v-vektorn. Så jag ser att två stycken u-vektor är lika med en v-vektor. Så hade det nu varit att jag skulle beskriva vektorn v med vektorn u så hade ju v-vektorn varit detsamma som två u-vektorer. Men nu vill jag ju veta vad u-vektorn är i v. Så får jag dela med två här på båda sidor. Och Då får jag att u-vektorn är detsamma som v-vektorn delat med två. Eller om jag vill så skriver jag 0,5. Multiplicerat med v-vektorn. Så det här är ju då... Nu har jag uttryckt u-vektorn med hjälp av v. här. Så svar. U-vektorn är lika med 0,5 v-vektor.